God morgon, måndag. Vi håller på här och grejer på lite grann. Det är vår första riktiga lediga dag från jobb som har en tidsbundenhet, kan man säga så. Vi har liksom inget ställe vi måste infinna oss på en viss tid. Utan cigaraffären överläts idag. De började klockan 9. Så att vi ska väl bara egentligen dit och stämma av lite grejer med de nya ägarna lite senare. Men planen för idag är egentligen att vi ska packa husvagnen. För vi ska ju till Norge och fiska och vi åker imorgon. Imorgon har vi en sån här dag där hela kalendern är knök full med tider. Det är tandläkare. Vi ska faktiskt göra en intervju imorgon också. Vi ska in till stan på ett möte där. Vi ska ha på föräldramötet på förskolan och vi ska börja åka mot Norge. Ni fattar själv. Klockan kommer inte vara typ, ja. Den kommer inte vara tidig. Den kommer vara ganska sen. Vi kanske kommer iväg vid 7 räknar jag med. På kvällen alltså. Så jag tänker mig att barnen får åka i pyjamas, somna i bilen och så åker vi en bit och ser hur långt vi hinner. Men därför måste vi idag packa klart allting. Så att Erik håller på och letar. Vad letar du efter? Batteri. Det ligger där i, tror jag. I laddaren. Alltså, ja, kvar i laddaren. Gå ner och hämta våra flytoveraller och flytvästar till de som ska ha det. Vi ska packa in kläder. Vi ska beställa mat för att hämta imorgon. Och vi har Ture hemma. Han sitter och funderar på varför ingen hjälper han att kolla på en annan. Ja, precis. Alltid någonting annat. Ja, han kollar på YouTube och vill byta hela tiden. Men han skulle ju haft en jävla vanlig hel TV när man kan zappa på bussen så här. Bara han är ettan, tvåan, fyran. Så var det. Han är riktig zappare. Ja, alltså det var ju tidigare när det fanns tre kanaler. Ettan, ja. Tvåan och fyran. Annan. Ja. Ja, nej, så det där är du måste lära dosan då, Ture. Ja. Det är faktiskt lättare när du sitter med en paddel eller någonting, för den behärskar du ju ändå. Mm. Hyfsat. Ja, nej men så att, ja, där är vi idag. Taggad? Jag lyssnar inte så många. Nej, det är som vanligt. Jag är mest fundersam på vad gör jag hemma? Ja, du ska packa husvagnen. Ja, vad gör jag hemma när jag ska packa? Idag kunde du inte smita. Det är det som är problemet idag. Jag kan vinga och be om något extra jobb någonstans. Ja, jag vet. Men jag ska... Det är alltid någon som behöver. Jag ska bara ta din lilla telefon. Så att jag ringer och bara, hej! Så, insam... Industriområdet, är det någon som behöver hjälp idag? Insamling av telefoner. Jag glömmer. Det här är mitt nya jobb. Ja, nej men så att du... Ja. Jag tänker så här, vi ska inte vara borta jättelänge och vi behöver inte jättemycket saker för att vi kommer ju liksom, antingen är vi väl vid husvagnen om man säger, eller så har vi flytkläder på oss. Ja, för att vi är och fiskar. Ja, vi behöver inte ha de skitiga kläder. Alltså det tyckte man använder. Nej precis, vi kommer inte behöva ha någon jätte, jag vet inte ens om det finns någon stad i närheten. Vi brukar kunna åka in en dag till affär och sånt. Men behöver inte dra med oss ballonstrasan precis. Nej. Så att vi behöver inte packa jättemycket utan om vi ger oss själv 2 timmar så ska vi vara klar då. Ja. Typ. Då kör vi. God morgon, god morgon. Det kanske är de andra säger också, men jag säger också det, god morgon. Men, eller god morgon. Men det är måndag och nu ska vi packa husvagnen. Nu ska jag ta upp flytoverall, fiskespö, allt som behövs till vi ska fiska. Se, här är fisk, här är våra. Så har vi ungarnas här någonstans. Här är de. Det här hänger hela högen. Så att det är bara att bära upp allting. Och fisk i sakerna. De minstas flytvästar. Fick det julklapp. Så det är bra presenter. Så att här flyter det på.
det vill bli grejer. Just det. Fick julklapp för några 2 år sedan tror jag, va? Kan det vara? Eller 1 eller 2, ja. Så här har vi en massa fiskegrejer. Som ska med. Så, jag tar med fiskedragen och drar. Aha. Inventering av fiskegrejer. Det var ju något år sedan vi var till Norge sist. Här ska vi inte ha. Där fiskar man inte med i Norge. Det kanske vi kan lämna hemma. Ja, det här ska vi inte heller ha. De brukar vi ha. Ja, de där är asbra. Jag har fått... Ja, den här ingick ju... Men det här, det är inte den här Nils och Signes lådan. Jo. Varför har Nils hela lådan knökfull med? Han har försett sig. Ja, men verkligen. Ja. Men gud, hur mycket grejer han hade. Ja. Jag vet inte. Jag vet varför. Därför att vårt normala beteende är att... Vi ger oss in i något med hull och hår. Nu ser vi till Nadia och fiska. Okej, vi köper flytoveraller, all fiskutrustning, allt vi behöver. Alltså så gör ju vi när vi ska göra någonting. Mm. Och då gjorde ju vi det. Alltså vi köpte ju nya flytoveraller och allting där. Det var ju typ... Men vilket år var det då? Jag har fått sin träff när vi köpte flytoverallerna. Ja. Direkt bara, vi ska allt. Och sen, för så är det ju, även om vi kommer på ja, men nu ska vi ska ut och åka skoter. Okej, vi köper 3 skotrar, 2 pulker, skoteroveraller. Alltså det är tur att vi inte har kommit på det, för det skulle bli skitigt. Men alltså vi har ju jättemycket för allt det här med. Hur mycket ska vi fiska bort? Ja, jag ska kolla det där, ja. Så har vi två. Ja. Men för det här är ju skitmycket. Moa Isabel har ju nya. De har inte ens... Nej, de har inte ens tagit bort plasten på sin hand. Så går jag ner i min källare och vi ska leta åt skor här nu då. När vintern är över och våren har kommit, ja men då ska vi ta fram vinterskorna igen då. Ute på havet så är det rätt så schysst att ha fina sådana vinterskor. Så de ska upp också. Så, här har Linda då sitt fantastiska packningsupplägg. Yeah. Vad jag gör, jag håller på att filma packningen. Här har vi nu koll på att det finns skor. Det här är Erik då som är äldst. Han har skor, han har mössa, han har handskar. Linda har skor, mössa, handskar. Och så jag. Och så Elliot. Där fattas det en mössa. Det behöver vi fylla på med det. Moa har allt, Isabella har allt. Nils har mössa, handskar, de andra handskar. De med mössen är redan utburen i bilen och skorna. Så då kommer vi fram till att Elliot saknar en mössa. That's it. Packning. En påse till barn, vantar, mössor och en till vuxna. Perfekt. Så här grejer kan bli lite äckliga. Så jag tänker att jag tar en sån här. Antingen så i värsta fall får vi slänga hela påsen. Annars går den ju att tvätta. Exakt. Då bär jag ut det där. Och skorna ska ut. Och kan de gå själv? Ja, kom nära skor. Alltså jag har hatat såna här skor. Det är så himla stor plats. De är lite... Det är så på vintern. Det är liksom... Ja. Det är det mest skrymmande och störande. Här skorna, Så, om ni bara följer mig nu, alla skor, så går vi. Sån där? Ja. Hur många har vi? Vi har
12. Ja. Bara för att jag tycker de är bra. Ja. Och så tänkte jag, vi tar ut några till. Nej, vi tar ut några till. Några till kan vi aldrig... Och 12 vita. 12 vita, men jag tar av dem där. 24 alltså. Ja. En grej kan få. Plast. Bestick. Ja. Kan vi inte. Jag bara knivar en. Ja, då ska vi kolla det. Ja, men vi, om vi sträcker oss till 8 tallrikar med lock då. Det är lämpligt. Lämna smuggling. Ja, det är lite eftersom så där, men de är bra. Ja, vi behöver kolla över lite grann nu då. Vad är nödvändigt och icke nödvändigt? Här har vi något icke nödvändigt tycker jag. Om vi nu ska få en liten återblick i huvudet bara. Hur gick det? Det gick inget bra med den där listan. Ja, det har stängt bort. Ja. Ja, nej men... den kan vi ta ut här kanske. Ja. Men för övrigt, vad behöver göras här inne innan vi åker? Bädda sängen. Men det är bara våran som är inte bäddad. Ja, och sen behöver vi lakan till sängen. Alltså till Ture och Nils. Mm-hmm. Och så har vi inte byggt ellet. Kom jag på nu. Med ellet menar Linda nu, vart är det här? Med L-et menar Linda alltså att det skulle ha varit ett skydd här, typ en sån här, fast här. För här ska Ture sova. Det är planen. Vi ska titta på lösningen på det. Annars så, vi har ju redan rensat ur ganska rejält. Ja, det har så vi. Så det borde liksom inte vara jättemycket rat här inne. Sanningen. Nej, det är en annan i och för sig. Men det borde inte va? Nej. Ska vi nöja oss med 4 lock till tallrikarna? Ja, det blir bra. Det blir bra. Vattendunkarna, ska de fyllas? Ställas i bilen kanske? Får de plats i bilen? Ja, men det går ju här. Ja. Fylla husen. Ja, då behöver vi vatten. Men det där är en camping. Det borde inte behöva dra med oss. Det ska klara en natt. Ja. Alltså man tänker så. Då ska vi klara en natt. Sen kommer vi till en camping. Vi behöver inte dra med oss 100 liter vatten. Vi känner att nu kör vi offroad en gång. Ja men det är så här. Skit i allt. Alltså bara nu på med solcellen. I med vatten. Vi ska inte träffa varken människor eller någonting. Jo, det ska vi. Vi ska på en camping. Okej, okay, vi behöver inte dra med hela lite vatten. Vi har bäddat sängen. Vi har bäddat i ordning lite grann åt de små. Vi har insett att vi behöver hämta lite mer extra plastgafflar och knivar. Vi har kollat på ett gaslarm som vi köpte. Mm. Vi bestämde att vi ska sitta. Vi ska bara provköra det först så att vi vet att det funkar. Det är en bra grej att det funkar. Det är en klar fördel, ja. Ja. Vi har... ja, vad har vi gjort? Ja, du har... småpillat lite grann. Satt upp en klocka. Satt upp en klocka. Ni ska få se här. Nu gör vi en hel omvändning. Så att vi vet vad klockan... alltså, det stör mig på något vis hela tiden att vi inte har någon klocka här inne. Mm. Så nu köpte vi en klocka och... Ja. Och bestämde oss för att där är klockans rätta plats. Ja. Där ser man den från soffan, köket, sängen. När man kommer in, ja, så det vart väl bra. Ja. Alltså klocka är ändå, även om man nu är på semester och sådär och ska hitta klockan så är det ibland lite bra att veta vad den är. Grejen är ju att vi kommer inte bara vara på semester framöver. Vi jobbar ju också. Ja, jo, men precis. Så att det är ju liksom faktiskt så att en klocka är bra. Hur som helst är det rätt så skönt att ha. Ja. Inpackat lite grejer. Ja, men jag tror att vi börjar liksom känna att vi är hyfsat. Vi ska in med kläder nu. Ja, det är väl egentligen... kläder och mat. Kläder och mat. Men mat kör vi imorgon. Ja, precis. Det gör vi för att vi ska beställa mat och hämta imorgon. Mm. Så behöver vi liksom inte jomsa på med det här och nu. Nej. Nej. Nej, så då... jag tycker vi ligger bra till. Vi skulle vara klara klockan 12. Mm. Klädpackningen, då har du 25 minuter på det. Du, 20 minuter. Du, alltså det är ju ditt uppdrag i livet. Ja, men det löser sig. Mm, jag kan fixa lunch under tiden. Jag vet.
Vi var iväg en sväng på byn. Vi var till cigarraffären för att stämma av några saker. För justeringar inför liksom det sista med övertagandet för de nya ägarna. Och hämtade ut ett paket och ja, ni vet, så lite ärenden som behövde göras. Och för tillfället sitter vi på kontoret och ska ja, men, göra de sista justeringarna på inventering av lager och färdigställa underlag för detta. Och lite returer som ska göras. Alltså när man, nu när vi inte ska ha butiken kvar själva så behöver man returnera lite lotter och sånt där som ska bort till Svenska Spel. Nej, de skulle inte ha något förresten. Det var Folkspel. Alla och, de man kan köpa igenom ATG. Ja, Folkspel och Miljonlotteriet och Kombispel och ja, de behöver vi returnera. Så det är lite sånt där pjäller kvar att göra nu. Packningen då, Linda, tappade vi den förut? Ja, barnens kläder, det som fattas är våra barn. Våra barns kläder, bara vi packar de andra barnens kläder. Ja, våra kläder fattas, barnens kläder står där. Ja, de är precis, de är packade där, ja. Och det är ett ganska snabbt projekt att vi ska vara borta i några dagar och då packar vi några dagar borta. Vi åker tisdag, onsdag, torsdag, fredag, så alltså fem ombyts, alltså, ja, fem, ja. Fem kalsonger, fem strumpor, ja, vi fattar. Ja, det är lätt och snabbt för oss att bara tjup, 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 tjup. Ja, det kan vi. Det kan vi, det är otroligt duktig på det, eller du framförallt duktig på det. Liksom att, skulle vi säga, Linda, vi ska med planet på Frösön om 2 timmar. Okej, okay, säger Linda, så bara river hon ner det vi behöver. Vi åker och vi har allting med oss. Ni är på uppdrag att hämta väskorna, jag packar dem. Och vi ska inte inom en kvart. Svart bälte i packning. Ja, fantastiskt. Ja. Mm. Nej, men så ser läget ut just nu. Så att nu ska jag sätta mig här på kontoret. Vi ska också betala ut slutligen till de anställda. Så liksom göra klart allting. Så att nu sätter vi oss och gör det. Och sen får vi se. Sen är det middag som ska lagas. Herregud, det var mycket nu. Men ska vi laga mat av det här då? Eller jag vet inte. Vi har ju fått hem ett paket med lite hälsomat här som ni kommer få se framöver, så att jag packar inte upp det och visar er nu, men det här ska bli ett intressant samarbete som ska göras med lite hälsosam mat, så vi vi får se om det blir idag. Ja, vi ses sen. Vi håller på och röjer och rensar och fixar och donar hemma och till och med glömt bort att filma. Jag har försökt att, ni vet, de här lådorna, de brukar vara knök full. Nej, jäklar, jag var inte klar med lådan nedanför. Fasen också. Jag började med första. Och så är den första lådan har ju blivit liksom full. Och då har vi börjat på den andra. Nu så här, nej men jag var nog klar. Så åt vi middag, sen bara, skit också. Jag var inte alls klar. Men här har vi 3 paddor. Och de är egentligen bara läge att slänga. Nu har vi liksom försökt få igång dem i flera år. Och vi får inte igång dem. Det vet ni. För att vi har glömt bort lösenordet. Vi har haft dem på förskolan och någon har bytt Apple-ID. Och vi kommer inte ihåg. Eller vi vet inte vem som har bytt och vad det är för lösenord. Och det verkar vara helt omöjligt att få till dem. Så att det känns ju lite surt att slänga 3 iPads. Men vad ska vi göra då? Några små tips. Jag ska göra klart den. Du håller på att diskar som vanligt. Ja, det är städa. Det är städa, eller det är tvätt eller diska? Det är, ja, det tvätten är ju redan var och mixtra på mig. Mm. Så att nu är det diskande. Och sen resten av köket, golvet, allting ser så här oerhört fräscht ut. Så. Ja, det är så när man springer runt och röjer och fixar och grejer och donar hela tiden, så blir det det. Ja, och köket är som en varje dag grej här. Ja. Men vi sa att vi ska röja av köket innan vi sätter oss i soffan. Ja. Vi borde egentligen göra mer än att bara röja av. Vi borde egentligen gå ner genom varenda låda liksom och städa ur dem. Alltså, vissa saker ska vara kvar i lådorna, men det är fräscht om de är urtorkade. Ja, de behöver vara städade. Vad sa du? Ja, de behöver vara städade och torkade, så är det ur än det. Men ja, vi får se hur långt vi hinner idag. Yes. Ju mindre vi hinner idag, ju mer måste vi göra efter Norge. Mm, så kan vi också tänka för att stressa upp sig. Ja. Ja, så att
diska på. Mm. Onsdag är inte idag, utan det är tisdag. Ifall det är så att det är någon som funderar så är det faktiskt tisdag hemma hos oss. Om man har onsdag så bor man inte i Sverige. Jag vet inte, vart bor man? Bor man någonstans? Borde man kunna göra, va? Om man har onsdag idag? Ja, jo, men det kan man. Någonstans kan man bo och ha onsdag, men i Sverige är det inte onsdag. Här är tisdag. Och vi håller på och fixar och donar och grejer. Jag pissar och duschar. Om man undrar, jag är inte skit på det, nytvättad. Jag fick ett paket i brevlådan. Ni vet det här är nya grejen, att paket kom mitt i natten. Ja, det är lite spännande. Ja, man förstår inte riktigt. Alltså det är så här, om man ska säga, det är roligt. Posten, de drar in och kör varannan dag. Men vi får en tjänst med det early bird som kan komma mitt i natten istället. Ja. Ja, de måste vara väldiga konkurrenter till varandra. Det måste det vara. Ja. Så att i natt hade vi fått tre av våra brevlåda. Om ni undrar som låter så är det bara Ture som håller på att gå still. Eller vad heter sådana? Hinkar, ni vet, upp och nedvända. Jag fick den här förlåda. Jag har beställt hem. Alltså nu när vi ska åka iväg så vill vi ha så vi kan sätta telefoner och kameror och allt möjligt i bilen så att det sitter fast. Istället för att jonglera runt med den här, alltså fästet och så ramlar det ner och så åker hit och så, ni fattar. Och som vanligt så går vi all in när vi ska göra någonting. Så att när man är lite ouppmärksam på vad man beställt så beställer man många. Jag har beställt en sån här som sätter fast den här grejen ovanför, ni vet där, hastighetsmätaren och sånt där. En sån som man klickar eller typ limmar fast, tänkte jag säga. Ännu en sån som är fast som man är på rutan. Och ett GoPro-fäste. Nu ska vi se om vi klarar oss med det här. Hoppas det. Jag har även beställt hem lite sommarkläder. Det här är ångest, Allan. Alltså, jag vet inte, alltså jag är inte ens en... Oj, hade, nej men det här var ju himla käckt. Laddare. Folk äter laddare i vårat hus. Jag vet inte riktigt om de är goda, men de måste vara det, för de försvinner i en rasande fart. Klänningar, som sagt. Det är inte riktigt jag, men tydligen så ska det bli sommar framöver. Så då testade jag beställa lite klänningar, får vi se hur det ser ut. Vi får se om ni får se hur de ser ut. Det beror på, helt på. Har du ångest över sommarkläder? Ja, alltså du vet ju om att jag ser ut som en städtant i klänning. Ja. Inget fel på en städtant. Nej, men... det är jättebra att det finns lokalvårdare. Vi älskar alla lokalvårdare. Men... när man tar på sig en klänning så kanske inte det är den känslan man vill ha. Alltså jag känner känslan är när jag låg på sjukhuset och hade fött typ Oscar. Ja. Då fanns det, alltså de här rockarna man hade på sig, de var... i 70-talsblommet. Ja. Så känner jag när jag drar på mig en klänning ofta. Så att vi ska se. Sen känns det bra, kanske ni får se. Känns det inte bra? Nej. Nej, då håller vi utanför det här. Ja, vi får väl. Jag ska ta prova i alla fall. Alltså nu har vi en liten diskussion off cam, så nu måste vi starta kameran. Alltså Linda provar en klänning och jag bara wow! Alltså Linda, det här framhäver dig, den är så vacker. Du gör verkligen allt på dig. Det här, wow! Och så Linda bara... Va? Om jag går på med den här på stan, då kommer du inte skämmas då? Va? Nej, varför skulle jag skämmas för det här? Du kommer dra blickarna mot dig på ett jättepositivt sätt. Och så alla kommer bara, wow, snyggt! Ja, jag känner mig, men varför kommer du inte skämmas? Nej, men alltså, ni måste få se. Ni måste bara få se. Kolla. Alltså, det här är, jag känner mig inte hemma i klänningen. Nej, men det här... This is the shit. Va? Ja, men det kan vi bortse från. Om du bara gör en liten snurr så här. Alltså, kolla. Va? Ja, här har vi det. Linda. Jag kan gå med den här hemma en stund och känna in den. Du kan göra det. Det blir jättebra. För sen ska du gå med den lite. Men det här då? Ja, det är... Ja, ja. Ska jag gå? Ja, säger jag på den. Verkligen ja. Varför är ni så ena? Här har vi det. This is the shit. Ja, okay. Ja.
lite rakade ben utan strumpor för den här. Det är ett annat projekt. Den här var nog mest städetant utav dem alla, tror jag. Alltså, det är för att jag inte gillar grönt. Hur mycket tid att du köpte en grön klänning? Det kan man fundera på. Du gillar inte gul klänning. Nej, inte det. Du har en mörk grön klänning. Vad hände egentligen? En gul klänning, en prickig klänning och två gröna. Ja, det är inget du gillar. Och inga svart, här. Helt svart klänning. Ja, men nu var det så här. Den här var liksom skön. Den första klänningen var faktiskt lite så här, du vet. Det tar stopp när man rör sig så här. Mm. Armarna var lite mer. Ja. Den här var lite mer. Man kan yoga på stranden i vilket land vi nu hamnar. Ja, vi ska kolla yoga i klänning. Yoga Mosen, bara kände jag. Jag vet inte vad man ska göra, kissande hund eller fan måne. Det låter inte bra. Solhästninget, inte måne. Solhästen, sa du? Solhästen? Ja, hälsningen. Solhästen. Jag vet inte vad de heter. Hur gör den då? Ja, vi kanske ska lära oss yoga. Det ser väldigt fint när man rullar ut mattan där på stranden och gör yoga. Men jag har så ju... jag kan boka in dig på ett yogapass. Det finns ju här på byn så att du nej, kan tack. Lära mig. Tack. Jag kan lära mig alldeles själv. Ja, du känner att du kör YouTube. Ja, YouTube. Det är bra grej. Ja, det är bra. Ja, nej, men så att, alltså, jag beställde 4 kläder men jag kunde ha alla. Det är något som är fel. Vi måste reda ut det här. Ja, men det är bra ju. Ja, nu då. Jag präcker in alla. Ja. Ja, men hur gick det till? Hur blir det? Ja, nej, men 4 klänningar till min garderob där jag ska sätta, eller sätta. Jag ska hänga upp dem på galgen, ska jag faktiskt hänga dem i garderoben. Flaskan med som jag hade ställt här nu då. Vilken flaska? Med sojan. Nej, jag vet inte. Ja, men jag har ju börjat packa för Erik. Jag har börjat packa Erik. Jag började ställa fram grejer för att ställa med oss och du plockar bort det. En hög. Jag ställer det här då. Vad är det som händer nu? Packning. Och då? Har vi ju fru Resfeber här. Här kommer de. Oj. Man får inte slåss längre. Den här mjölk. Ja, okej. Men nu börjar Resfebern infinna sig. Nej. Jo. Nej. Jo. Jag plockar fram saker. Nu har Erik plockat bort dem igen. Mm. Varför var de inte önskade? Varför har han gjort det för? Men därför att varför, han visste väl inte att det skulle bli med. Men det har gjort en hög med saker. Ja, men hur ska man veta att den rathögen ska med och inte den andra rathögen? Jag pratar lite om random saker. Nej, men okej, okay, soja och 2 lökar och en vitlök. Och så, hur ska man veta att det ska med medan då något annat är det så där vi lagar lunch liksom så smör och någonting annat. Det ska bort, det ska man veta. Det har inte jag tagit fram. Nej, precis. Och hur ska man veta det då? Mm. Det som är nu då, klockan är snart 12:30 och fröken stress här då. Nej, men det är inte jag som är stressad. Okej, det är inte hon som är stressad. Nej. Det var ni som går jävla snabbt. Det är vi som stressar upp. Eller, precis. Ja. Linda har inte rätt förutsättningar och den miljö hon befinner sig i stressar upp henne nu. Det är inte hennes fel utan det är vi andra som bär på felet, tänkte jag säga. Nej, vi får inte vara här. Får inte vi vara här? Men vad gör du här då? Jag äter kexchoklad i våran säng. Ja, det blir bra. Ja, note to self, byt sängkläder sen. Nu i alla fall då ska vi... packa kläderna, det var det inte gjort igår. Nej, och det här ska gå fort. Det här kommer gå jättefort nu för vi har varit med om det här förut. Det pratar vi om. Så Linda kommer nu bara slänga upp högarna här. Brup, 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 brup. Och sen ska det ut i husvagnen. Så att hon... vi ska åka idag. Vi ska åka idag, yes. Och om en liten stund så bär du av in mot Östersund. Alltså det var mycket idag. Vi har haft möte med... en tidning. Sen så fick jag, eller vi fick ett meddelande så jag har ringt upp
ett radioprogram som ville prata med oss någon dag här då, så jag har pratat med dem. Och vi ska till Östersund för att det är ett möte där 2:30. Sen när det är klart så måste vi åka tillbaka, för då är det föräldramöte på förskolan innan vi sen ska iväg. Alltså det var lite tajt om idag. Så farligt. Och så kommer frågan, men varför väntar ni inte till imorgon med att åka? Ja, det kan vi väl göra. Det, för finns det en ytterligare stress. Mm, då får vi bara stressa imorgon bitti istället. Grejen är att om vi åker nu, eller nu ikväll, om vi så bara hinner 5 mil så är vi startklara imorgon. Det är det handlar om nu. Vi måste vara startklara imorgon, för då börjar racet. Och med racet, då menar jag min familj, alltså mina föräldrar och mina syskon. Tänk att alltså jag är uppvuxen i en tävlingsfamilj. Det tävlas om tammetusan allt. Va? Jag drack upp mitt te fortast. Jaha. Jag fick en tomat. Ja. Jag var först fram. Jag var snabbast att åka. Jag packade först. Jag hann åka först från campingen också. Ja. Visst, att det är liksom oavsett vad man gör, det måste man ställa frågan, vann du? Men vann vad? Jag har varit på skoldans. Ja, men vann det då? Ja, men... Ja, du vet. Så det är så att racet då börjar imorgon bitti. För då ska alla ta sig till Norge, till samma destination. Och det kommer vara så att vi har det trögaste ekipaget, störst, tyngst och långsammast. Och då måste ju vi få ett handikapp då. Det är som en golf. Ju sämre man är, desto... Ja, desto mer handikapp får man liksom, eller hur det nu funkar. Och då behöver vi ha liksom lite start... Vad heter det? Vi behöver starta tidigare. Starthjälp. Tänk om vi behöver det imorgon. Nej, det vill inte. Nej, nu står strömlös. Ja, ni fattar. Så att det är därför vi måste komma iväg idag. För att ha rätt förutsättningar för det här racet imorgon. Vi är inne i stan. Jag har precis varit inne på Jula. Jag släppte av Hampus på ett möte. Och nu var jag på Jula för jag skulle köpa en ny dusch. Själva munstycket och slangen. För att det läcker någonstans. Ja. Så jag köpte det, men hittade även hjälmar till barnen. De har ju cykelhjälmar, men någonting har ju hänt. Birks har gått sönder, själva ytterhöret har börjat lossna. Jag tror att de var lägga ut när det har regnat. Och de andra barnens hjälmar, gud vad mörkt det var. De är så kort i huvudet, eller vad säger man? Ja, de blir som en kalott liksom mitt på, så de åker liksom runt. Så nu köpte jag en vanlig hederlig, de har haft såna här som ser ut som skatehjälmar, vad säger man. Nu köpte jag en vanlig hederlig sån här hjälm som är lätt. Ja, en vanlig sån där. Så hoppas att de passar. Jag tog stor storlek till Nils och Signe och den minsta storleken till Birk och Ture. Så får vi hoppas att det blir bra. Nu ska jag åka till Viljus och hämta ut mat som jag beställt. När vi är inne i husvagnen, då kan vi ställa den. Och när vi ställer den inne i husvagnen, då kan vi städa i ordning. För när vi åker iväg, annars kommer det vara stökigt när vi åker iväg. Ja, men får packa in rätt här. Ja. Och så ska vi dammsuga. Ska vi dammsuga också? Ja. För nu är det lite damm. Ja. Det är Erik, jag ska ta en skon och så att det blir dammigt där inne. Bra att jag tog med lite riskakor. Då kan vi ha dem som kak. Som mackor. Ja. Det här kexen. Ja. Man kan kalla det där för popcorn. Ja, för det är popcorn. Är det popcorn? Ja. När man poppar dem där, då blir det massa popcorn. När man poppar dem, ja, då blir det popcorn. Mm. Välling, turen. Det där är välling.
Som man brukar ha, som man måste ha i natt. Ja. Men... Ska vi sova i husvagnen då? Ja. Ja. Ja, länge sen. Ja. Det här är också vänning. Ja. Då ska vi ha den där, det här. Den som jag hinner i här. Det här blir perfekt. Det är bara de här på. Mm. Duktig du är. Ja, jag är jätteduktig. Kolla här. Ja. Och Ture vill blöjorna där. Och Ture får blöjorna här. Ja. Så frågar vi dig om du kan hämta så vet du var de är. Ja. Då vet jag vad alla blöjor är. Ja. Du kunde fråga mig om jag kan hämta. Säger jag tack. Kan jag. Ja. Lås. Kan lägga allihopa samtidigt. Nej. De här är bra att ha. Ja. Vad är det? Ja, man har använt blöjan så viker man ihop den och så tejpar man fast. Ja, det här är bra då. Ja. Det var länge sedan jag hade blöja när jag var 3 år. Ja. Då hade jag blöja. Jag har ju inga nu. Nej, nu har jag kalsonger. Ja. För nu är jag 4. Ja. När man är 3 år, då är man lite bebis. Är man bebis i 3 år? Ja. Uh-huh. När man är 0 är man i magen. Så är Ture bebis nu då? Nej. Han är 3. Ja. Nej. Jag måste Ture ha kalsonger. Ja, ja. Får lära en kalsong. Du kanske ska blöja ibland. Nu stänger jag. Ja. För nu är det klart. Hämta mer grejer. Ja. Ja. Nu går vi in och slänger den här också. Ja. Vänta på mig. Jag väntar på dig. Jag ska ta skohornet här. Hjälp mig. Jag får inte loss skohornet. Nej. Så. Det blir jättebra det. Det här är trä. Ja. Och trä. Det här kan inte gå sönder. Trä? Nej. Jo då. Nej, inte det här. Nej. Här är stenhårt. Den är bra den. Ja, när man sågar. Ja. Händer ingenting. Nej. Hör du? Då sitter du fast. Ja, jag ska hjälpa dig. Så. Jag kan ta den. Ja, tack. Du är snäll. Erik, när det var en geting, då skrämde jag bort den med min fot. Jaså? Och den flög iväg. Ja. För getingar har vingar. Ja, det har de. De är snabba. Ja. Den där. Ja, där var en. Det är den som flög dit. Ja. Jag såg att den flög dit. Okej. Okay. En motorcykel. Har du haft en hjälm på dig? Ja. En cykel. En cykel. Ja. Cykla klart? Ja, jag har packat. Har du packat? Jaha. Okej. Okay. Vad har du i då? Leksaker. Ja. Den där byggare bilen som man kan ta loss och bygga. Jaha, den är kloss. Ja. Ja. Något mer? En buss. Ja. Och så en bil. Okay. Det är bara de. Okej. Okay. Här! Det var ett paket. Ja. Hello. Vi har hunnit komma hem. Vi var inne i stan.
Vi var hem snabbt och lämnade det vi hade handlat. Jag var på föräldramöte. Jag är helt svettig efter det föräldramötet. Jag har aldrig varit så irriterad som då. Alltså på ett föräldramöte, oh shit. Men skitsamma. Nu ska vi åka. Jag tänkte bara jag skulle hämta någonting. Undrar vad jag skulle hämta. Jag ska hämta bullar hade jag köpt så att jag skulle ha på vägen. Jag vet inte vad de är. Föräldramötet gick som förväntat kan man väl säga. Inte alls kanske enligt vad man hade önskat om man säger så. Men det får vara så just nu. Jag hittar ingenting. Hittar ingenting. Jag har fullt i alla skåp och lådor men hittar ingenting. Det är bra. Lite festis här. Ja, nej men så nu ska vi snabbt packa in oss i bilen för allting är riggat och klart. Och vi ska åka mot Norge och fiska torsk. Ska bara se vart resten av familjen tog vägen. Var tog de andra vägen nu då? Försvann de? Jag vet inte om vi har glömt någonting. Där kommer Elliot, där kommer Hampus. Saknar vi Erik och där är han. Då är familjen samlad. Alla med? Va? Alla med? Ja. Ture är med. Sitter du fast, Ture? Ja. Den där ska vi knäppa. Den här knäpps upp varenda gång. Oj, jäklar. Den här knäpps upp varenda gång. Som man försöker knäppa. Det andra bältet. Ja. Nu ska vi bara se om Hampus kommer och sätter sig. Han ska ju köra det här. Hampus, kom! Kom nu, Hampus. Hampus. Hade du beställt välling? Välling! Fick du välling? Va? Du ville ha välling. Ja. Håller du koll på Ashley eller? Ja. Ja. Vad väl letar efter? Eller att hoppa in här bak så helt fint. Till husen. Vad? Men sladden är hängt ner den vi ska av. Men jag kör för den. Vad gjorde vi nu då? Behöver vi helt tejp just? Ja, vi har ju ingen hemma tydligen. Ingen som vet något. Och då kan vi inte börja leta för att det är 5 timmar. Hittar ni helt tejp i det här huset? Det tror jag inte. Mm. Ja, har du hängt upp den på något vis eller? Ja, det har jag, men du måste tejpa den för den är snarare. Ja, då får vi leta eltejp då. Eller be någon ta med imorgon. Någon som kör om oss imorgon bitter. Ja, jag hade helst väl haft den nu. Men... Ja, eftersom den är din nakna kablar. Du får åka förbi oss mamma. Ja, det är så härligt. Du skickar med mig. Vart tog du av mammas nycklar nu förresten? De var som inte vi åker iväg med dem. De hänger ju här inne. Bra. Jag ska ta ringa min mamma och se om hon har el-tejp. Hej, är ni hemma? Han är el-tejp. Vet ni vart ni har den? Kan vi komma förbi om 3 minuter? Ja, bra, då gör vi då. Bra, hej då. Mamma har eltejp. Den är redo att användas om 3 minuter. Undrar om jag ska få ta hennes bil. Det hinner idag. Erik! Ta mammas bil dit! Vart rinner det vatten ifrån? Ja, han pekar någonstans där bak. Det, han kändes lugn med det. Jävlar, man kan vara lugn. Säger det att det är rätt då? Nej.
Han bara, ja men vi kommer stå utan vatten när vi kommer fram dit. Ja, det jag tänker, det, men jag tror att det är kanske grå vattnet, det här lilla som... Ja, precis. Det här lilla som är kvar liksom. Mm, ja. Ja, nu kör vi mot mamma, tejpa en liten sladd. Och sen kör vi Norge. Eller ja, inte ikväll kanske. Kanske, men ja, vi kör mot Norge, det gör vi. Ja. Ska vi ta och säga tack och hej? Ja, men det tror jag vi nästan får göra nu. Ja, vi har ett litet måste nästan. Ja, det är faktiskt det. Jag vill tacka för den här vloggen. Kom ihåg att tumma upp den, prenumerera på kanalen och häng vidare med oss. Ny vlogg. På fredag. Rubin. Mm.